allihopa! Idag är det en ny challenge och det är 300 gram Kalles kaviar. Hela grejen går ut på att du ska trycka i den här så snabbt du bara kan. Det är jävligt mycket kaviar faktiskt. Vi har timer på en minut, se om jag klarar det, annars så blir det den tiden som blir. Så istället för att hålla på att prata och dra upp tiden så tycker jag bara att vi kör igång och trycker på starta och så kör vi om 3, 2, 1. Nu kör vi! Alltså jag gillar kaviar, men bara inte sådär mycket. Väldigt bra. En och tio. Alltså. Jag gillar kaviar. Det är faktiskt jävligt gott. Men inte i den mängden. Jag trodde faktiskt skulle vara. Mycket lättare att svälja det. Det är så tjockt. Det är så jävla tjockt. Men ja, sätter vi på kakorna igen. Så nu har jag gjort den här challengen på 1 av 10. Inte stolt över den tiden, men jag gjorde det i alla fall. Så jag kommer välja att utmana en person och det är The Gibson. Tar du av att äta 300 gram Kalles kaviar? Det är också att se. Och som alltid, hoppas ni har gillat den här klippen. Och om ni vill så får ni gärna prenumerera med. Och som alltid, peace out! Och så ser vi... Åh, fan också!